Men vi som är på Sättarnas liv, jag heter Filip, jag heter Fredrik. Och vår nästa låt finns med på en EP som finns att köpa. Och den handlar om när jag och Fredrik var i Twin Peaks. Och medan jag löste fallet med Egil Cooper så tog Fredrik en fika med Shelly. Kör då! Thinking in the end, she moves every tune on your voice.